Harry, gå upp och häng den lilla visan. Snabba nykter. Ja. Men gör det då. Ja, ja. Nu. Jag ska inte. Det är Harry på det. Snart hemma, Sicka. Måste gå upp och hänga med den. Han gäller det att du tittar för mycket nedåt om man säger så. Ja, ja. Häng då! Funkar det här? Kolla! Det funkar här! Ja, det går! Så! Ta över på lilla visan igen. Och så balanserar på den och så tar du in genom dörren.